Ja, det är väl lika bra att fortsätta där då. Ta nästa bana, en mirror mirror. Två banor till. Mad Science. Det lät trevligt. Och det där måste ju vara slott eller någonting. Jag är ju tre i slottet, men bossen. Ja, men då tar vi den här då. Mirror mirror. Där var det någon som sov. Nu ska vi se. Nej, snäpp. Ha, vad är du då? Nej, John är ju bra på style. Ja. Hey guys. Yo guys. You can't jump the gun even when the treasure is right in front of your eyes. Okej, är det typ... Okej, vänta lite. Säger han det där? För att typ... håna oss. Typ att vad dumma ni är som inte gör det. Eller är det en uppmaning bara att vi kan inte göra det. Mm. I can't just randomly shape a Wii remote around and expect to pop up. Mm-hmm. Sometimes it's important to perk your ears up and listen. Mm-hmm. Where did you hear the sound coming from the Wii remote? What? Nej. Hey. Vänta. Hey. Så här då. Ja. Ah. Så. Nu hör jag. Så. Mm. Ja. Ja. Men lugn dig. Vänta lite. Var det den först? Och sen. Den. Och. Ja! Det hände något.
Ja, då går man ner där då. Så. Ja, det är där inne han ligger. Då ska jag förmodligen hämta någonting. Säkert här nere någonstans. Där, kanske. Där är det någonting i alla fall. Ah, det är kanske det jag ska ha den här sorken till eller någonting sen. Och om jag skakar den här klockan. Vad ska jag göra? Vad är det där då? Nej. Okej. Vad är det? Jävlar. Vad i helvete? Men vänta, om den är framme när den här är stängd, kan jag stänga den inifrån här eller? Det kunde jag göra, ja. Då kanske den kommer fram nu igen. Och så kanske jag kan ta... Yes! Wonderful! Castle King! Ja! Och sen då? Just det. Men jag vill ner. Lampan. Skelettet och... vad sa jag? Rådjur, lampan, skelett och sen den här lampjäveln. Eller är det inte... Men den här ljusen. Nu ska jag väl förmodligen låsa upp den dörren. Åh, vad fan? Åh, vad fan gör du då? Ska jag lägga den masken där? Ooh.
men då är det ju den då. Som den ska ha där i... i den här... i golvet där inne. Fast det kanske var en mullval. Sa jag sorg för? En mullval kanske det var. Ja, jag... Men strunta. Men gå! Det går riktigt bra nu det här. Hallå. Ja, jag är som en rockmusiker som förstör hotellrum fast jag förstör slott istället. Jag tycker det är roligare. Så. Great! Jag ska ha den. Nu behöver jag nog inte den igen, men... Nu ska jag se. Nu kommer jag säga högt vad det är för någonting. Jag ska... Skelettet. Lampan. Rådjuret. Och där. Skelett. Var det först? Var det den senare? Lampan. Ja! Och nu då? Ja. Eftersom jag kom bort därifrån så betyder ju det att jag ska väl upp här igen då. För jag kan ju inte göra någonting med mullvaden nu. För den är ju liksom... Men hur gör jag för att komma dit nu då? Det kanske ringer snart så jag kan gå runt. Eller så gör det inte det, menar jag. Alltså den enda vägen nu då, eftersom jag inte kan gå ner, det måste ju vara där igenom. Ja. Så, boom. Hurry up and put me back together. Nu är det bara två delar kvar då. Keep up the good work. Thank you. Monsieur. Nu är det faktiskt så här att det börjar bli lite sent nu och jag ska upp. Jag sa ju det i slutet av förra videon att jag kanske skulle ta resten av spelet nu när det inte är så mycket kvar. Men
Jag får nog dela upp det ändå, tror jag. Och så får jag helt enkelt ta och... Old time genius. Så får jag... Ja, jag får helt enkelt ta och spela lite mer Second Wiki nästa vecka. Oj. Jag vill hälsa min nya prenumerant välkommen också till den här kanalen. Jättekul att ha en till. Och min Nintendo for Life, jag vet jag har inte lagt upp videos här på ett tag, men jag vet inte vad jag ska prata om. Jag har faktiskt suttit och tänkt ut några ämnen idag, så jag kanske kommer lägga upp en istället för att jag lägger upp en om en vecka, så kanske jag kommer att ta i början av nästa vecka kanske jag kommer att lägga upp det. Ja, jag har kommit på två stycken ämnen där nu under den här kvällen. Eller dagen. Men hoppas att ni tyckte att det här var roligt att se. Jag tyckte det var roligt att spela i alla fall. Så hörs och syns vi. Ciao!